Jag har en intervju med honom, så låt hans visdom flöda över er. Välkommen till programmet, Jarl Trollén. Tackar, tackar. Och innan vi börjar måste jag bara säga att det är mycket vacker slips du har på dig, kära Morgan. Jo, men tack. Ja, jag har själv en sån hemma, fast den har legat i garderoben sedan 70-talet, va? Ja, då får du kanske börja använda den igen då. Ja. Ja, kanske det. Du är ordförande för föreningen Den Platta Jordens Vänner. Kan inte du förklara för våra tittare varför jorden är platt? Jag förstår ni, så här är det att jorden, den är egentligen fyrkantig. Med en cirkelrund urgröpning mitt i. Och mitt i ligger Nordpolen. Och sen går liksom hela världen ner så här från sidorna upp igen på andra sidan. Men om jorden går ner i en dal borde man väl kunna se från ena sidan till den andra? Är det du eller jag som håller i den här intervjun, Leffe? Det är ingen fara, Morgan. Jag ska ta hand om förnekaren. Jo, så här är det, Leffe, om det nu är ditt riktiga namn. Eftersom dalens olika sidor ligger så långt ifrån varandra, så kan inte jorden renderas hela vägen. Och därför ser vi bara himmel. Va? Det är precis som i det där datorspelet Minecraft. Vet du vad det är? Ja. Minecraft är ju baserat på verkliga händelser. Och både i spelet och i verkligheten så kan vi människor bara se ett visst avstånd. Om du till exempel springer tillräckligt snabbt så hinner inte världen renderas. Och då kommer du förr eller senare springa rakt över tomrum innan marken renderas färdigt. Jag måste säga att det är en mycket väl underbyggd teori, Jarl. Nej, det är det inte. Men det lämnar ändå utrymme för fler frågor. Till exempel, hur förklarar vi hur tåg och flygplan fungerar? Jag menar, de åker ju mycket snabbare än vi någonsin kan springa. Det är mycket enkelt, kära Morgan. Det finns inga tåg eller flygplan. Det var påhittade fordon som reptilerna har kokat ihop för att folk inte ska tro att jorden är platt. Du har så rätt. Att jag inte tänkt på det förut. Du har öppnat mina ögon för verkligheten, Jarl. Och jag som trodde jag såg allt så tydligt. Ja, ingen orsak. Nu måste jag gå för jag ska ut och jaga enhörningar. Lycka till med jakten då, Jarl. Och tack för allt. Ja, tack.